plats och försöka attackera mot Johan Svensson. Marcus Hansson i ledningen. Helt ohotad. Fighten är ju mellan Sjöström och Svensson. Och vem ska gå ledande under här? Däcket sätter sig i räcken. Sjöström slaktar hela näbben på den. Och det blir en riktig vacker bajsare där för Stövholm som blir
blir två kör från höger och vänster bak och fram. Och så var han sist, men han tog starten i alla fall. Men den här otroligt snabba folkvagnen, Kevin Karlsson, Idrem Karlsson, har vi en Tomtelius som dansar runt där uppe. Åh, herregud, har det gått alla håll kanter. Och så får vi se vad, hur reder ut det här i alla fall, men det är Kevin Karlsson, 412 från Idre på ledningen före 416 då. Emil Hultenius före då 404. Jenny Potatus som på fjärde platsen är det då Tomtelius. Och på femte plats 420, andra bolag, sista platsen är Strömman då. Emil Hultenius kan alltså få attackera på sin sida. Han lägger ner gaspedalen på sin 2,9 liter sattmotor. Och så lurar vi till lite Idreåkan, men Idreåkan får kämpa. Ja, Hultenius, han håller i, han håller i. Och Hultenius går upp i ledningen. Nu kom det fram någon konstig flagga här på 416. Och vem är 416? Rackans påskliljar. Det är då ledande Emil Hultenius som får en sån här tråkig flagga när han kommer ner i målsvägen. Och hade fyra varv kvar, stod där, men riktigt på riktigt. Han får köra in i depån. Rackan säger att han var klar i ratten. Och kör han ett varv till. Och så är det fortfarande då, men i ledningen då enligt alla Karlssons regler så ska det vara idrogan Kevin Karlsson då. Medan Jennifer Tartes är på en andra plats då, före Tomtelius på en tredje plats och Boberg på en fjärde. Börvål på en femte plats då. Emil han såg nog flaggan, men han blev så förrackad så förbannad så han inte kunde få bromsen att funka. Jag såg han slog i ratten. Man är flaggan denna gången, det verkar så fall lite lugnare. Och det är rackan redfull. Jo, ja, där såg han den då. Så är det ibland. 412, Kevin Karlsson inträffar i ledningen. Före då, Jennifer Tartes. Kom igen nu, Jennifer. Släng ner gaspedalen i golvet och visa var skåpet ska stå. Och hon närmar sig verkligen där. Jennifer Tartes upp i tallkurvan med utrotan Kevin Karlsson. Och närmar sig meter för meter. Stövån han sliter den ner på femte platsen. Tomtelius på tredje plats. Boberg på fjärde. Ja, där ryckte han igång igen då. Kevin Karlsson. Det är någon som har smatterband inte monterat i ljudet. Jag tror det är Tompa Tomtelius. Men det är en slammer ur. Han har kopplat in fullt. Och nu är det så att idrotten har då två varv kvar. Och hålla Tartes bakom sig. Ja, nu verkar som Tartes bil börjar också ge upp. Nej, ja, där kommer det ner. Och den Tartes bil går också på en turbodrift. Den slår en slåger i bagaget för den också. Och Tomtelius blir lika så. Ja, det kan till och med bli så att det blir Kevin Karlsson som har den motor som går renast. Eller är det Boberg som kan släppa och slänga sig förbi. Tomtelius försöker få tallkurva, men det går inte. Strömholm han kastar in handduken för nu ryker det brutalt i motorn. Kylan som har sprungit lätt. Ja, då ska vi se, det är ett varv kvar. Det ska det väl vara då för idråkaren Kevin Karlsson. Vilken träning han har gjort här under dagen. Samlar upp 17 poäng och leder A-finalen bland juniorerna 2016 påskracet. Och är Jennifer Tartes som skjuter baklänges. Det är knappt så. Ja, han borde ha tagit sig mitt om Tomtelius också. Och då har vi Kevin, Jennifer, Amanda Hill som etta, tvåa, trea. Tomtelius är ner på fjärde plats. Ja du, nu ser du flaggan där uppe. Kevin Karlsson, Ydre MK. En stor applåd tycker jag han ska ha. Håller bara bilen igenom målkurvan. Så ska han kunna räkna hem. Första finalen, A-final, Postgrisen 2016. Kevin Karlsson, andra plats, Jennifer Tartes. Och tredje plats, det blir Amanda Boberg på fjärde plats. Anton Tomtelius, Vimmerby. Det får vi alldeles strax veta. I vägen om i alla fall. Det är Camilla Andersson, 318. Och starten före Palmqvist. Och så har vi tre bilar i bröd och kanske får se det i Gagamojan. Men hon tar sig upp i alla fall. Och då får vi se om hon kan börja fighta här nu då. Katja Frosted och ingenting händer med bilen. Det verkar som ni
ASKIT. Säg lite hur du är. Nej då, det kommer igång igen. Men det är i alla fall Camilla Wernersson för Louise Palmqvist. Och det är hård fight på första andra platsen. Och det är stenhård fight på det om fjärde och femte. Men där är det inte helt sig. Och det var så att 312. Vad blir det? Därför fick jag först på fjärde. Och kanske först på femte. Då har du Felicia Häggberg som fick... Felicia Häggberg. Men ska vi verkligen få se Camilla Wernersson fiska Louise Palmqvist här på denna folkrättsbana i Knagaredalen? Eller ligger hon bara och lurpassar Louise? Men Camilla Wernersson är heller ingen duven när hon har inte rattat i bilen utan bara en kotta här. Och Simonsson låter bromsarna. Familjebilen på utsidan kan få igång den, jajamensan! Och Frost är på fjärde plats, men fighten kommer ju stå. Camilla Wernersson, de ligger tajta genom målsvängen här nu. Och då är det bara tre varv kvar, Katja Frost är jobbigt att hålla sin fjärde plats. Men nu fick Granfors ihop, familjebilen verkar få ett problem. Hon attackerar och jobbar, men ingenting ännu. 327 kastar in anledningen för Lisa Häggberg. Det är det som kommer ut alla bestående. Och då har vi lite gul flagg och då hoppas vi inte det händer något dumt där under tiden. Camilla Wernersson leder fortfarande för Louise Palmqvist. Louise Palmqvist har vunnit på vinen flera gånger tidigare. Och i sak kommer en genomkastning under utsidan. Jag kan aldrig då. Vi tycker på ett annat påval in mot den målflaggan. Men påvar kvar. Camilla Wernersson ifrån Nyköpings MFF hittills av. Och de går förbi. Palmqvist ligger på sin andra plats och fight-fight. Och de stiger av Granfors upp i tallkurvan. Och det är Camilla Wernersson ifrån Nyköping för Louise Palmqvist ifrån Degerfors. Och här Katja Frost, de kör ju som en bil och bara skramlar mot huvudet. Men Camilla Wernersson och ett varvtal i A-finalen. Damer Louise Palmqvist försöker både få in den och skjuta och försöker klättra under bilen. Då kommer förbi, men det går inte. Camilla Wernersson är på sista varvet. Louise Palmqvist på den andra plats. Vem är det fortfarande som ligger trea? Jo då, det är väl Madeleine själv i alla fall. Och så Camilla Wernersson försöker hålla Louise Palmqvist bakom sig. Katja Frost. Utan följer regelboken, nu väntar till att köpa dit Katja Frostens bil. Och det är där Camilla Wernersson är på ledningen fortfarande. Nu kanske 200 meter kvar till målflaggan. Louise Palmqvist tappar allt det sista in i kurvan. Lite plötsligt väntar på det, men det hjälper inte utan det blir Camilla Wernersson, Lidköpings MSF. En stor applåd på andra plats. Louise Palmqvist, Degerfors först FC. Och på tredje plats, Madeleine. Och på fjärde plats med familjekombin, snyggt rattat, Nathalie Granfors. Det var dagens andra A-final. Nu har vi bara de riktiga stollarna kvar. Oj, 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 oj. Lyssna, namnet. Jesper Sundström. Robin Åkerstrand. Tony Olsson. Tobias Svärd. Fredrik Nyberg, Jimmy Svedberg, man får ju en ståpels på armarna. Herre Jesus, snart alla bilar borta ska gå bort. Katja Frosthetsbil innan vi kan slänga den av matlaren. En liten hjullastare så har vi löst det lite kvickt. Och då ska vi bara in 327 också. Men vilken A-final vi kan se fram emot. Vi har sett... sitter uppe i backen och huttrar. Men nu är farten igång och det är Jesper Sundström som knuffar till Tony Olsson. Och han tar ledningen på
var klotter på bilen som ser ut som en gammal tunnelbanevagn. Jo då, Tobias Svärd på en annan plats. Jesper Sundström. Det är 5-6 bilar på ett led. Jesper Sundström i ledningen genom första talkurvan i alla fall. Men det är många varv kvar. Jesper Sundström före Tobias Svärd. Och sen är det väl 46, och det är Svedberg. Oj, och sen 36, Svedberg. Och sen är det en och så är det Tony Olsson som försöker på utsidan av hela gänget här. Vi har som ett koppel här. Jesper Sundström tittar på Tobias Svärd. Han fäller ner den. Han hoppar. Han försöker. Han tar insidan. Han gör en lurig fax. Och så är han uppe ner igen. Det är en magisk man. Han smörjer in bilen med jakknäpp och lät sig köra förbi utan att det syns en repa. Och puff, puff, puff. Så var Jeppe nere på femte plats. Men vilken körning Jeppe har gjort den i dagen. Men i täten. Fullständiga galningar. Det är fullständiga galningar. Svedberg och Brunalen inte fattar. Titta här nu. Textalbryd och Nure. Attackerar som en galning. Fjärde platsen, Jesper Sundström, Tony Olsson på femte, Svedberg festivalen, Rackans. Men vilken körning du har bjudit på under dagen. Och så börjar vi dela ut sådana här spökflaggor igen. Och då får vi se vem som kan få den. Ja, inte där och inte där och inte där. Och kan det vara någon längre bak? Och så... Nej, Jesper Sundström avslutar en fastlagg. Men Tobias Svärd i ledningen. Ja, eller är det Robin Åkesson som kan börja närma sig? Men titta vilken körning Tobias Svärdjörn. Han måste ju ha 7 liters motor. Han hoppar över flyget där nere och upp i tallkurvan. Och där är några varv kvar. Jag vet inte riktigt hur många det kan vara kvar. Men det är 2 varv kvar. 2 varv kvar i ledningen Tobias Svärd. Som var 2 på semesterracet tror jag det var. Och vann i Motala förra året. Han åker lite rallycross light också. Och provat att köra hästen fyrsteg mot skolan. Men vem byter legenden? Tobias Svärd uppe i ledningen och det är 2 varv kvar. Moskvaracet 2016. Fredrik Nyberg. Skeptuna på en andra plats. Robin Åkesson på en tredje plats. Och långt, långt bak kommer Tony Olsson. Som har orotat genom hela dagen. Vilken kör. Nu börjar den ryka som en rackars bananer. Ofredrik Nyberg Saab. Ska den hålla in i mål? Ska den hålla in i mål? Det är 1 varv kvar. 1 ynka varv kvar. Tobias Svärd upp i ledningen i alla fall. Tobias Svärd kastar in bilen i målsvängen. Han vet nu vad ett varv kvar innan jag på prisfallen här i det här kycklingracet eller var det påskracet efter. Tobias Svärd, 1 varv kvar. Fredrik Nymarks motor ryker. Det gör ingenting. Han står upp och kör. Han ser Tobias Svärd. Men han kommer inte i närheten. Robin Åkesson, han jobbar och jobbar och flyger över hoppet. Han har sett galningar som har blivit lika fort och snabbt som de gör. Och så under gulflagg och då får de vara lite försiktiga för Svedberg står kvar där med sin lilla bil. Men ett halvt varv kvar, reledningen, påskracet 2016, Tobias Svärd! 20 meter kvar. En stor applåd till ni som orkar stå till den här. Tobias Svärd, A-finalsvinnare, påskracet 2016. På andra plats, start nummer 36, Fredrik Nyberg. Och på tredje plats, Robin Åkesson. På fjärde plats, Tony Olsson. Oavsett vad som händer här nu. Tack och hej! Då syns vi nere vid prisutdelningen och nu börjar anbudet. Hejdå!